Tjena och välkomna till en ny video. Idag ska ni nämligen göra något väldigt, väldigt spännande. Som ni ser här så testar jag en ny bakgrund utomhus. Jag sitter på Junkemålens skola här uppe i Rushikardan. Och så är det en backe ut som ser i bakgrunden. Det är riktigt spännande, men det är inte det vi ska göra idag. Kommer ni ihåg vilken video jag gjorde för 5 månader sedan? Då gjorde jag nämligen en video där jag skulle överleva på 50 kronor. Och idag tänkte jag nämligen göra del nummer 2 där jag försöker leva på 50 kronor. Denna gången med en liten twist. Förra gången fick jag bara handla frukost, middag och kväll på 50 kronor. Denna gång ska julet bestämma vilken affär jag ska handla middag på och vilken jag ska handla kvällsmat på. Denna gång kör vi bara middag och kvällsmat, inte frukost. Jag vet inte vilken pris som vi ska ha till middag, och det som blir över på den 50-lappen kommer vi använda till kvällsmat. Hoppas ni förstår. Men nu tycker jag vi ska spinna julet här, vilken butik vi ska gå till får vi se. Det kommer nämligen en speciell. Jag kommer inte kolla på julet nu så jag inte vet vad det är idag. Så nu har jag snurrat igång den. Nu kommer jag inte kolla, nu kommer jag lägga den där. Så blir det lite extra spännande för mig. Men det blir det, se vad det blir här. Det var skitjobbigt att komma upp här. Fy fan, jag som inte kan gå. Höll på att dö och komma upp här. Men snart har väl det där julet spelat klart. Får vi se vad det blir. Nu får vi se vad det blir. K-O, vad blir det? Coop, va? Coop blir det, för jag stavade K för det skulle vara kortare. Så nu ska vi till Coop och här ska vi se hur mycket pengar vi får spendera till maten då. Är ni redo? 3, 2, 1, 0, spin! Spin. Ska vi se vad jag hoppas på? Jag hoppas på 25 kronor. Va? Det blev 25 kronor. 25 kronor, för det här var otippat. Kåpor va, och spenderar 25 kronor på lunch. Det är inte mycket pengar, så det här blir väldigt spännande att se vad man kan handla för det. Jag skulle ju kunna ta en sallad här för 25 kronor kom vår far på här, men det blir inte så mycket då. Hur mycket kostar de här? Har jag pengar till lite, farfar? Va? Har jag pengar till lite sallad? Ja, jag vill inte hitta något bättre. Lycka till att hitta en korv här som kostar 25 kronor, bara där finns ingen. Nu har vi gått förbi korvar där gröt, men vi har inget att värma det med. Nej, usch, varför? Usch, rågröt är inte gott. Det här är djupfryst, men djupfryst har jag heller inte pengar till. Här har vi små frysta pompizza, men de är frysta och vi har ingen mikro så det går inte. Ännu värre, jag frågade Wolfa precis och då hade han glömt att ta med kniv och gaffel med hadan. Det skulle vara med för att jag skulle kunna äta någonting. Helvete Wolfa, ännu värre nu då. Jag ska ta den här maten, vad är det? En salladsbuffé eller vad det är? Men ta något plätt som inte väger så mycket så jag får mycket mat. Vad heter det? Nu ska jag äta den här som jag köpte på Coop eller Konsum eller vad det är. Coop köpte jag den här på, nu ska jag äta. Det får gå lite fort då, för det är mycket bilar och det som låter. Okej, så där är min kök. Nu har jag ätit upp har jag. Vad heter det? Det här var väldigt gott. Man kanske inte blir mätt på det här. Kanske man inte blir. Men till kvällsmat skulle det nog funka. Till kvällsmat skulle det nog funka med 25 kronor. Men till middag vet jag attan om det skulle funka.
Okej, filma här nere nu, får du se att den är i stort sett helt tom. Det kanske är någonting kvar. Så, som ni såg precis nu så såg jag en sallad som jag köpte från Coop. Nu är det dags för kvällsmat. Får vi se vilken färg jag får då. 3, 2, 1, 0. Spindelhjul! Får vi se. L-I-D-D-E. Lidl. Lidl ska vi till och hur mycket pengar har jag spenderat? Jag spenderade 25 på maten och så har jag 25 till kvällsmat nu. Det blir skitbra så nu drar vi till Lidl, en billig butik. Fan. Vi har en reservlösning att ta en sån här bulle som kostar, hur mycket kostar om, vart står det? 12,90 kostar en sån här bulle. Det skulle jag till och med ha råd med en dricka. Men jag ska tänka lite på det så har vi det i reservlösning ungefär. Här har ni smoothies, 10 kronor. Och sen kanske man kan ha en kaka till eller någonting med. Då blir det 25 så det blir bra. Ja, där, nu ska vi ta en sån här smörgås. Vi kollar på från början och en smoothie. Där har vi smörgåsen där vi kollar på. Sen, 24 kronor och 98 öre. Kostnaden skulle vara precis under 25 denna gång. Det var ju väldigt imponerande morfar. Okej, så där när vi var inne på Lidl och köpte här. I butiken så blev det någon slags smörgås eller vad det var. Den här kostade 24. Fotografen får ta upp den. Jag sätter det. Slänger den här. Vi ska ta upp den sen. Det var inte det godaste jag ätit. Okej, jag tar den sista. Det här kvar, jag kanske inte äter allting det här, men jag tar en stor tugga. Ja. Smakar. Jo. Smakar mig fan. Nej, säger jag. Killar, tack.